Så här är alltså, Mandy nämnde de vackra orden att Pigalle är så jäkla gott. Jag skulle kunna äta 4 i rad direkt, om det var så. 4, ja. Några kommentarer till det? Ja. Det är dubbelt Pigalle också. Och 1000 kalorier. du kommer alltså njuta av det. Ja. Varsågod. Tack. Så om de säger samma sak efter den 4:e. Ja. Så du filmar mig hela tiden? Ja. Ta ett tag där. Ja. Men du kommer ju njuta hela tiden, så det blir en härlig film. Njutbar film. En njutbar film, ja. Ja, men jag kan ju räkna lite. 9 Så. Ja, det är en bra vinkel. Perfekt. Ja. Vi har nyss ätit hamburgare. Ja, men du ska ju vänta tills du är riktigt sugen. Ja. Jättegoda. Vad bra. Bara att köra. Nu läser jag lite föreläsningsanteckningar. Du kan ju läsa högt så kan vi kolla på filmerna. Det är jättebra. Är det nougat eller vad är det som är så himla smaskigt? Jag vet inte. Mjölkchoklad fylld med hasselnötstryffel. Och krisp. Och krisp. En till, ja. Ja, det har ju några kvar. Bara köra. Bara köra. Minst ett byte. Det var kanske en tick på låten. Har du bra såhär? Har du bra kanske såhär peppande pigallåt eller någonting? Pigall. Chagall. Det är en konstnär. Tar. Säg någon låt, Rickard. Jag vet något. Ja, Aaron Carter. Precis, jag tänkte säga. Ja, men jag tänker på den här. Jo, gud, den här måste vi ta. I want candy. I want candy. I want candy. Nej, jag ska ta Aaron Carter. Vet ni så här att äta godis 1000 kalorier? Men jag tycker det är skott. Ja. Åh, jag måste köra honom. Kom och sätt honom där. Känner du att det är peppande musik? Är de fortfarande lika goda? Ja. Vad är det? Vilken färg? Jag vet. Ja, det kan det ha varit någon annan. En gammal tant som man kommer på besök. Kanske. Ingenting. Men det är inte så mycket. 160 gram. Per sån där. Alltså, vad är det? 40. Är det bara 40 gram i den där? Ja, 160 gram Pigalle är ju så. Nej. Vad har du på? Ja, det är säkert många.
Jag känner jag ska gå. Ja. En liten paus med den. Det skulle ha tillagt det. Jag skulle lätt kunna käka 4 stycken Pigalle i rad med en liten paus emellan. Ja. Jag tänkte på raken, om man käkar 4 på raken. Men det är fortfarande käka på raken om man inte äter något emellan. Ja. Fast det är inte den känslan man får när man säger så, gud vad jag älskar den här grejen. Jag skulle kunna äta 4 stycken i rad. Det är inte så här. När började det ta emot? Liksom? Jag tycker inte du ska pausa den här. Alltså. Du får inte äta hela tiden. Det är bra. Vilken nåd det blir. Ja men nej. Jättemycket. Ja, men, det kanske inte är det här. Så man får säga så här. Jag erkänner att Pigalle inte är så god. Att man kan äta 4 stycken i Men rad. ätit 2 hamburgare innan. Ja men du skulle äta dem när du var beredd att äta 4 Pigalle. Då är de inte tillräckligt goda. Nej. Åh, jag är jättenöjd. Man kan inte ens äta 2 tycker. Men vi kan ju börja om. Jag kan gå och köpa 2 nya. Ja, det är då imorgon. Nej. Ja, när du känner dig redo. Klockan är bara 8. Det är till frukost då. Nej, jag känner att jag har förlorat. Okej, bye då Mandy. Ja, det här är 2.